Fastighets- och uthyrning by Sjönabäck. Lopp 3 till Thomas Linder som ställer till med en jätteskräll här med White Sock. Grattis! Tack så mycket! Och det var ju ingen bluff seger, det gick ju undan i början. Ja, han var väldigt duktig hästen, bättre än vad jag hade tänkt mig. Men du körde som du hade trodde på hästen. Ja, men tränaren sa ju också att han måste vara med där framme för att göra sig gällande när han skiter nästan i den när han springer bakom. Vi provar. Ja, det gjorde du och de kom ju aldrig riktigt nära. Nej, det gick fort men där hände ingenting så att det var väldigt trevligt. Stort grattis Thomas. Tack så mycket. Grattis till Ronny, vi måste byta ett ord med dig också. Såklart, grattis. Ja, tack. Andra segern i karriären nu. Ja, från ledningen bägge gångerna. Det är receptet. Ja, det är lättast. Det kändes väl bra när avståndet bara ökade, det sista kurvan för Thomas och de andra. Ja, man blev lite nervös där när favoriten kom fram, men det löste sig. Mm, vad spännande det här va? Ja, vad skönt. Ja, verkligen. Stort grattis Ronny. Tack. Ronny Jönsson som tränar. Thomas Linde kusk och White Sox skräller här i lopp 3.